Uppgift nummer 22 nu då. En liten prognos beräknas hyran för en lägenhet öka med 4% per år. Med hur många procent beräknas hyran öka under en 7-årsperiod enligt prognosen? Om ni kan inte räkna med bokstäver, alltså algebraisk sätt, så kan ni väl räkna med tal. Så jag säger att gammalt värde då, gammalt värde, så får vi, let's säga, 5000 kronor. Så för att räkna nya värde så har vi ju det gammalt värde, 50 000, multiplicerar med förändringsfaktor. Och sen det är upprepande ju, det är 7-årsperiod, så upphöjt till 7. Naturligtvis ni kan räkna också, multiplicera med 1,4, multiplicera med 1,4, sådär. Men det är inte den som vi är intresserade av. Och så räknar man det, och så om jag skulle räkna med min räknare, 1,04 upphöjt till 7, multiplicera med 5000, så får jag 6679,66 kronor där. Så när man vet vad det är nyvärde, så kan man hämta eller räkna förändringen. Så har vi 6579,66, så det är 5000, alltså gammalt värde, dividerat med det gammalt värde, så får vi ju 1579,66 dividerat med 5000. Hoppas att ni ser vad jag har skrivit där. Den här 1579 där. Jag glömde 79,66 där. Så om jag dividerar den minus 5000 nu då, dividerat med 5000 igen, så får jag 0,3159, och det är 31,59% i procent, eller 31,6 om det är en decimal. Om det är heltal så kan man skriva 32%. De har inte sagt någonting där, så skriver ni 31,59 eller 31,6 eller 32, det är rätt. Hur man gör det med bokstäverna då, därför att det är skurat i A-nivå där, då kan man göra så här, gammalt värde, det vet vi inte det, så kan vi skriva x kronor, ny värde, så kan vi skriva 1,04 upphöjt till 7, multiplicera med det gammalt värde, x, och det här är också kronor. Så förändringen blir det gammalt värde, skillnaden mellan dessa, så har vi 1,04 upphöjt till 7, multiplicera med x, subtrahera med x, dividera med x. Så har vi ju 1,04 upphöjt till 7 minus 1, dividera, multiplicera med x där, gemensam faktor heter den. Så har vi den här nu då, 1,04 upphöjt till 7, subtrahera med 1, så fick vi exakt samma som vi fick här. Så 1,04 upphöjt till 7 minus 1 är 0,03, nej, inte 0,0, 0,3159, och så blir det den som vi har gjort det. Vill man använda förändringsfaktor, förändringsfaktor är ju nya värde, alltså 1,04 upphöjt till 7, multiplicera med x, dividera med gammalt värde, det är x, så den här blir 1. Så får jag egentligen 1,04 upphöjt till 7 är 1,03159. Sen tar man bort 100% av den, eller ettan då, så får jag, förändringen blir 0, nej, nu har jag gjort fel igen. Varför den där 3 noll där trökar?
1,3159. Så har jag 3159. Så får jag tillbaka i dessa. Så.